Det här är vårt äventyrskoncept. Vi har Aktiv på ena sidan, de som faktiskt vill ha en lite kortare, stabilare bräda. Cruiser. Cruiser 12, 6 och 14. De som vill paddla lite längre, vill ha mer packning. Och den som väger mycket mer behöver ha en längre bräda, större bräda. Och båda de här brädorna har ju packband fram och bak. Och just Cruiser 14 är ju väldigt designad för lång paddling. 14, 28 som den är, den har faktiskt en Fusion Layer dubbla sidor. Och varför vi vänder Fusion Layer på 14, det är att en 14-fots bräda blir alldeles för tung i dubbellager och trippla sidor. Så den måste liksom lättas upp. Här har vi dubbla lager. Vi har trippla sidor, laminerade sidor, precis som den har. Och den har Aktiv, 10-8, 32 bred och den absolut stabilaste brädan, 136. Trippla sidor, dubbla lager, han tål i princip allt, den här brädan. Den här används av extremt mycket uthyrare som vill ha brädor som håller lång tid. Den här är mycket stabilare än marknadsstandard. Och framförallt det ni tittar på enkellagerbrädor. Där är det här är ju liksom, det är en helt annan produkt. Det här är ju det vi satsar mest på nu i framtiden.